Oh, Adde! Oh, Adde! Shoot! Publiken i extas. Här är vi VIP-platsen. Spännande att se motståndet. Jag är sponsrad, ja. Vad är oddsen då? Ska jag lägga en hund? Det är Björn som sätter oddsen. Slåss nu! Ja, jag satsar den. Lasse är 0,8, Adde 218. Jag satsar en 10. 10 spänn på ryska björnen. 10 på ryska björnen. Och en bett från Gurra. Jag har det här. Kommer bett från Gurra. En 10 på Lasse. En 10 på Lasse här. Får tillbaka. Får tillbaka 12 kronor på även. Det är värt. Det är bättre som aldrig. Jag tror jag smäller en 100 på Adde. Jag har det här Andreas. Jag vill fita mitt oss. Då var det dags. Chilla, vi ska med strumporna alltså. Jag får torska grip. Nej, skitsamma alltså. Kommer dö då. Det kommer att dö. Ska vi köra? Då är det dags. Vi måste ha ding lugn. Jag har lite musik. Dingeldong. Ding dong. Ding dong. Vi stockar det. Nu pausar vi med att köra. Rondell. Oj. Gör det här så säger Du måste ta några smällar. Du har gett smällar. Man ger och tar. Man ger och tar. Jag vill inte göra det. Men det är kul att vara rätt. Man ger och tar. Det är askul. Det är fan kul. Var det i käften? Var det något jag kan? Det var en jobb.